Inte helt vanligt att se ett brödrapar i U21. Så är det med bröderna Widell. Det här är ett första läge för Svensson och då är det mål. Efter 1 minut och 13 sekunder. Det var så det skulle se ut för svensk del. Daniel Svensson med ledningsmålet. Väldigt fint anfall också för svensk del. Andrejka, Bolin och så Daniel Svensson som fyller på från sin lite ovana mittfältsroll. Det är ett distinkt avslut från Svensson. Hans andra mål i U21-landslaget i den 19:e landskampen. Drömstart för svensk del. Widell mot Mendes. Det är en bra slagen boll. I mitten finns Erabi. Mendes mot Erabi och då är det 2-0. Ja, att Sverige skulle kunna såra Gibraltar i djupled var det nog inte så många som trodde. Men här är det ingen bussparkering från gästernas sida. Då kan Sverige tacka och ta emot. Widell med djupledsbollen för Mendes. Erabi helt ensam i mitten. Styr in sitt andra mål i U21-landslaget. För Andrejka. Bolin tar sig enkelt runt Andrejka för Svensson. Svensson med skottet. En påtäckande försvarare. Dahl får bollen till skänks, lyfter mot bortre och Erabi nickar in 3-0. Tvåmålsskytt i matchen, Josef Erabi. Och 3-0 Sverige. Det är ju ett Gibraltar-försvar som bjuder på det här målet. Samuel Dahl, ett fint inlägg och Erabi helt ensam framför mål, gör inget misstag. Hammarbyanfallaren uppe i 3 U21 mål på 5 landskamper. Ingen vidare markering på Erabi. Pereira vid bollen, liksom Richards. Som drar till och det är ganska bra tryck i den. Undan från Dovin. Nu med Coventry. Stöter undan. Mendes på språng istället. Widell in i straffområdet. Widell spelar bak. Bolin i mål. Det är också Hugo Bolin målskytt. 4-0 Sverige. Målsuccén fortsätter för Hugo Bolin. Det är nu sitt tredje mål i U21-landslaget i sin blott 4:e landskamp. En liten tåpa i bortre. Utom räckhåll för Victor. Hey!
Victor ute, missar bollen. Erabi kan titta upp. Bolin finns där bakom. Det finns ingen målvakt. Bolin! Ah, det är en jättebjudning. Hugo Bolin gör sitt andra. Sverige gör 5-0. Tung för Harry Victor som, jag vet inte riktigt vad han gör, missar bollen helt och hållet. Erabi tar gott om tid på sig, hittar in till Bolin som enkelt lägger in sitt andra mål i matchen. Bolin nu med 4 mål på 4 U21-landskamper. Medell är kvar på planen. Rosengren mot Kasper Widell, och då får han också göra mål. Det är hans första mål i U21-landslaget. Gratuleras av Bror Melker. Och Sverige har 6-0. Läget från Rosengren. Kasper Widell med, inte en klockren nick, men tillräckligt för att göra sitt första U21-mål. Sverige uppe i 12 hörnor i matchen. 11 står det där. Och så blir det ett självmål. Det är 7-0 för Sverige. Det var inte en svensk anfallare i närheten av den bollen, men det spelar ingen roll. Widell. Så. Och Pereira den nicken i huvudet och styr in den eget mål. Widell. Svensson skarvar vidare. Ändan till slut från Gibraltar, bara tillfälligt. Rui, här är Pérez Vinlöf. Pérez Vinlöf i mål! Ja, så ska man göra debut ur U21-landslaget. Första U21-landskampen. Första målet för Matteo Pérez Vinlöf. Avslut utom räckhåll för målvakten. Pérez Vinlöf som har fått gott om speltid här i Austria Wien i ledningen på säsongen. Han är bara 18 år gammal, stort löfte. Scher. Aymar Scher letar läge för högerskott och så blir det retur. Här är Pérez Vinlöf och då gör han mål igen. En riktig drömdebut för Matteo Pérez Vinlöf. Tvåmålsskytt i sin första U21-landskamp. Suveränt ingripande av Harry Victor. Pérez Vinlöf från ingen vinkel alls lyckas sätta dit den i bortre. Pérez Vinlöf som
Inledde Bromma på det som har visat effektivitet framåt. Vinner med förkrossande 9-0. Och tar tre förväntade men likväl viktiga poäng i det här EM-kvalet.